ska vi prata lite om uppdragsavtal. Uppdragsavtal kan röra en rad olika former av uppdrag. Ett uppdrag att utföra en konstnärlig gestaltning. Eller ett uppdrag att ta fram ett verk inför en viss utställning. Ett uppdrag att göra en viss formgivning. Alla de här överenskommelserna faller under det som vi kallar uppdragsavtal. Ett område som genererar mycket inkomster just inom bild- och formsektorn på konstnärssidan, det är just uppdragsavtal för offentlig gestaltning eller gestaltningsuppdrag. De här avtalen är oftast rätt så långa eller komplexa. Inte minst om det har att göra med byggnadsanknuten konst. Och det finns vissa punkter som kan te sig som självklara, men som likväl inte sällan glöms bort i förhandlingarna. En sån är parterna. Vem är part till avtalet? Igen, det är någonting som kan te sig som självklart, att det är klart att jag vet vem min beställare är. Men inte sällan så kan det vara en kombination av aktörer. Det kanske är landstinget som har gett en entreprenad i uppdrag att utföra ett bygge där man också vill ha en offentlig gestaltning. Det kan vara en privat aktör, en byggherre, som anlitar någon inom kommunen för att se till att en fin offentlig gestaltning kommer till stånd. Det kan vara en rad olika företag som alla jobbar på ett visst bygge och konsten kanske ska integreras i bygget här. Att då vara på det klara med vem som är part, vem som faktiskt är beställaren, är väldigt viktigt. Likaså, det kan te sig självklart att konstnären är en person. Det är klart att man vet vem som är uppdragstagare här. Men inte sällan så har konstnärer flera olika firmor. Man kanske har ett aktiebolag och en enskild firma. Att då i början av förhandlingarna, i början av avtalet tydligt göra klart vem eller vilken firma det är som ingår överenskommelsen är viktigt. Lättast gör det här genom att man skriver organisationsnummer inom parentes. Uppdraget, själva uppdraget att tydligt definiera uppdraget är ytterligare en sak som tas för så självklart, som så självklart att det oftast glöms bort. Och varför det är viktigt att definiera uppdraget, det är ju inte bara för att man ska veta vilka krav och vilket verk och vilken tjänst det är man ska leverera, utan också för att veta vad är det som ingår i just den här överenskommelsen. Är man inte tydlig med vad uppdraget innefattar så kan ju ens andra konstnärliga verksamhet, ens andra aktiviteter också från beställarens håll komma in eller anses komma in under uppdraget. Parternas olika åtaganden, det vill säga konstnärens åtaganden och beställarens åtaganden, förhandlas oftast fram genom diskussioner. Inte sällan så blir det ändringar eftersom processen fortskrider. Och då kan det vara bra att veta och känna till att det ansvar, de uppgifterna som du som konstnär ansvarar för, huvudregeln är att du också har betalningsansvar för det här. Så säger man ingenting annat, så det som parten ansvarar för betyder också det som parten har betalningsansvar för. Det ligger i sakens natur att om man gör en gestaltningsbeställning eller utför en sådan beställning, att det är konstnären som person eller som upphovsman som beställaren vill åt. Därför så är det sällan så att konstnären byts ut utan att en omförhandling eller en diskussion tar plats. På beställarens sida däremot, speciellt när det gäller större beställare, så är det ju mer regel än undantag. Att personal byts ut, att projektledare kanske hoppar över till något annat projekt. Och beställarens åtaganden, till exempel skyldighet att informera konstnären om byggets gång, skyldighet att tillhandahålla skisser eller material eller information som kan tänkas påverka uppdraget. De åtaganden bör man vara väldigt tydlig med att specificera. Inte minst för att personerna i fråga som var med i början på en förhandling, i början på ett uppdrag,
rätt så ofta inte är med på slutet när saker som besiktning och garanti ska diskuteras. Ersättning inom uppdragsavtal omfattar eller inbegriper oftast en rad olika sorters ersättningar. Det kan röra sig om arvode, det vill säga betalning för nedlagt arbete, arbetstid, det som vi ibland kallar lön. Och det kan röra sig om licensavgifter, det vill säga betalning för nyttjande av immateriella rättigheter. Och också ersättning för material, produktionskostnader och utlägg som uppdragstagaren, konstnären i det här fallet, kan ha haft i samband med beställningen. Att vara tydlig med vilka delar som ska gå till vad och inte arbeta med en klumpsumma har flera fördelar. Jag skulle våga påstå att just inom konstbranschen så är det vanligt att man jobbar med fasta budgetar, fasta siffror. Och det finns såklart en fördel med det för beställarens sida. Beställaren vet exakt hur mycket uppdraget kommer att kosta. För konstnären däremot, att inte acceptera att jobba med en klumpsumma utan att i budgeten försöka klargöra vad exakt av den här summan pengar är det som ska gå till arbete. Vad är det som ska gå till utlägg för omkostnader, det vill säga hyra av bil, kanske hyra av en ställning. Och vad är det som utgör licensavgifter. Det har ett antal fördelar, inte minst eftersom processerna oftast är dynamiska. Det sker ändringar, det kanske krävs ett extra antal möten. Eller produktionskostnaderna, materialkostnaderna kanske går upp av anledningar som ligger utanför konstnärens egen kontroll. Att ha de olika posterna tydligt specificerade gör det lättare att få till stånd en omförhandling och lättare att föra en diskussion om ändringar just i ersättningen. När det gäller timarvode så kan det vara bra att ta den diskussionen vilket timarvode det som ska gälla för eventuellt merarbete innan projektet eller beställningen påbörjas. Inte minst för att det ofta uppstår situationer där man kan behöva lägga till lite tid. När det gäller gestaltningsuppdrag så finns det ju i nästan alla fall med en immaterialrättslig aspekt. Uppdragstagen, i det här fallet konstnären, producerar ju något konstnärligt. Något som är kopplat till upphovsrätt. Och att diskutera vad eller hur rättigheterna till verket, de immateriella rättigheterna, vad som ska reglera den delen är också viktigt och inte sällan någonting som glöms bort. Vi rekommenderar oftast att man har med en skrivelse om att all sekundäranvändning, det vill säga all användning som du inte diskuterar och förhandlar vid avtalets ingående, att det regleras separat i avtal med bildupphovsrätt. Men det är viktigt att komma ihåg, det är att det ska regleras. Har man inte reglerat vad som kan ske eller ska ske med de immateriella rättigheterna så kvarstår de hos konstnären eller upphovspersonen. Ytterligare en punkt som jag skulle säga att man måste ta upp när det gäller just offentliga men också privata gestaltningsuppdrag, det är besiktning, skötsel och garanti. Det vill säga, vad händer med verket när uppdraget är slutfört? Här som konstnär är det extra viktigt att se till att den garantin som du ger gentemot beställaren, att det också är någonting som du får av eventuella underleverantörer. Så förbinder du dig till en garantiperiod på 2 år till exempel, så ska det också vara den garantin som du kräver av de som du har samarbetat med. När det gäller försäkringar så har de oftast en punkt som berör just garantier. Hellre ett extra samtal till ditt försäkringsbolag för att säkerställa att garantin som du lovar till beställaren faktiskt är någonting du också har. En förhoppning om att det här ska lösas av sig själv. När det gäller skötselanvisningar och råd för framtida hantering av ett verk får jag oftast frågan om inte upphovsrätten skyddar konstnären eller upphovspersonen mot att verket ändras
eller att vid eventuell skadegörelse konstnären kontaktas. Det finns enligt svensk lag ingen vårdplikt av verk, byggnadsanknuten eller lös struktur. Utan när du har sålt ditt verk så har du i princip klippt med den kontrollen eller eventuella kontrollen du har över verket. Det finns ett skydd enligt upphovsrättslagen att inte få ditt verk ändrat på ett kränkande sätt. Men det skyddet ger inte något stöd för ett argument från konstnärens håll eller upphovspersonens håll att en beställare ska tillvarata eller vårda ett verk på ett visst sätt. Vill du som konstnär säkerställa dig om att eventuella reparationer eller förbättringsarbete ska utgöras av dig själv eller i samråd med dig som konstnär, så bör du skriva in det i avtalet.